Jag ska bara säga, så nu ska vi dra lott. Vi alla har lagt 100 spänn var, familjen. Och den som blir lottad vinner alla pengar. Och det är hur mycket? 900 spänn. The moment of truth we've all been waiting for. Nu är det med flit, gubben. Okej, skaka, skaka. Ja, det är 5 minuter. Nej, jag är där nere. Upp sådär. Så, bra. Nu. And the winner is... Hon kan inte läsa, jag läser. Det är ledtrådar. Detta är en slampa. Nej. Är det en tjej? Fuck. Och det börjar på S. S. Vad står det? Eller du vann sina egna pengar. Du vann dina egna pengar. Tack till alla. Är det sant? Hej, ni måste igen. Fan, jag lovar att jag skulle vinna. Nästa år. Tjena, du kan inte ta. Så här, jag känner. Nej, egentligen jag borde dra den här som jag har i handen. Nej,